Okay, nesta. And 52 centimeter long metal trod by steel and rectangle sum har sedan X sun is her hari figure and the scriven formula for Orion of Orion is centimeter kvadrat eller kvadrat centimeter. Okay. 52 centimeter hela, det betyder att om jag har X här, den här måste vara de båda ska vara 52 minus 2x. De båda sidorna här, den här och den här. Så om det om jag dividerar med 2 så får jag det en av de sidorna. Så de är lika långa ändå, så har jag 26 minus x. Så den här sidan är 26 minus x. Okej? Så i A, svaret i A, I är lika med basen som är 26 minus x. Multiplicerar med höjden, men jag skriver här så att det blir lättare. Och då får jag 26 x, subtraherar med x upp till 2 kvadrat centimeter. Okej, okay. D. Bestäm x så att arean blir 160, alltså I är 160, det här betyder I 160, därför det är arean. Så har vi 26x minus x upphöjt till 2 är lika med 160. Så om vi subtraherar båda led med 160, så att den här blir 0, det är jätteviktigt att det ska vara 0. Så har vi, om jag ska göra om ekvationen då, min negativ x upphöjt till 2, addera med 26x, subtraherar med 160 är lika med 0. Vi vill inte ha negativ där. Så om jag multiplicerar hela med negativ 1 så får jag x upp till 2. Subtraherar med 26x. Adderar med 160 är lika med 0. Nu kan vi använda TQ-formeln. Vårt p är lika med negativ 26. Vårt q är 160. Okej, ändrar jag penna. Färgen på min penna så att ni ser. Okej, då har vi PQ-formel. X är lika med negativ. Negativ P är negativ 26. Alltså P är negativ 26. Det skulle säga dividerar med 2. Plus minus roten ur. P genom 2. Så har vi negativ 26 genom 2. Och på till 2. Så tar jag med 160. Förlänger jag lite där. Så har vi 13. Plus minus roten ur, har vi 13 upphöjt till 2, det är 169, så det är 160. Okej, okay, så har vi 13 plus minus. 169 minus 160 är ju 9, roten ur av den är 3. Då har vi två värde, x sub 1 är ju 13 minus 3, så har vi 10. Och sen x av 2 är ju 13 plus 3. Och det är ju 16. Så det finns. Bestäm x så att arean blir 160. Antingen sidan är 10 eller 16. Okej, se vilken är den maximala arean. Så vi behöver bara symmetrilinje. Okej. Så symmetrilinje. Så har vi den här vi använder igen. I, om jag ska göra om det till negativ x upphöjt till 2 och därmed 26x. Antingen det finns två sätt ni kan göra den här PQ-formeln igen om ni vill. Så om vi gör här x upphöjt till 2 och därmed 26x är lika med 0. Och det här har vi där med negativ 1 så har vi x upphöjt till 2 och där subtraherar med, menar det jag. 26x är lika med 0. Så vet ni redan att p är lika med negativ 26. Så har vi, om ni använder PQ-formeln, så har vi x är lika med negativ. Har vi negativ 26 genom 2 är lika med 13. Så behöver ni inte räkna hela nollställe.
Okej, det är 13. Ett annat sätt att räkna den här är att ni ska räkna med, ska vi se, i är lika med negativ x, oh, nej, förlåt. 26x subtraherar med x upphöjt till 2. Så om vi letar efter nollställena då, är lika med 0 istället. Så har vi, gemensam faktor är ju x. Så har vi 26 minus x är lika med 0. Så har vi vår x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med 26. Och mitt emellan 0 och 26 är ju 13. Så det spelar ingen roll vad ni vill använda. PQ-formel eller första delen av PQ-formel eller nollställena. Det får ni bestämma själva. Och maximala är det ju i är lika med. Där vi 26 sätter och multiplicerar med 13. Sätter med 13 upphöjt till 2. Så har vi 26 multiplicerar med 13. Så får vi 338. Sätter med 169. Så sätter med 169 där. Så får vi 169 kvadratcentimeter.